Summatecknet handlar om att sammanfatta det lästa. När man inte förstår är det svårt att sammanfatta. Och det är den tydligaste signalen om att du återigen behöver gå tillbaka till texten och reda ut det som är oklart. Att sammanfatta hjälper dig som läsare att fatta om du har fattat. Förutom att sammanfattningen vägleder om vad som behöver läsas om, så hjälper sammanfattningen dig att minnas det lästa. När du skriver en sammanfattning med egna ord utan att kika i texten, så jobbar du med den delen av minnesprocessen som kallas för framplockning. När du skriver en sammanfattning testar du ditt minne genom att du aktivt drar i dina minnesledtrådar genom framplockning. Att testa sig själv är krävande för hjärnan, men ger goda resultat. Det finns många studier som gång på gång visar att man minns mer av en text om du testar dig själv än om du bara läser om den. Detta kallas för testeffekten, och hela tekniken kallas för testbaserat lärande. När du har sammanfattat kan du jämföra sammanfattningen med den lästa texten och ge dig själv feedback för att se vad som eventuellt behöver repeteras. Ett annat sätt att testa sig själv är att ställa frågor till texten för att sedan besvara dem utan att tjuvkika texten, och slutligen rätta dina svar. Ofullständiga eller felaktiga svar betyder att du behöver återvända till texten, läsa om och repetera.